Hej och välkommen till Samhällskunskap 1A1. 50 poäng med mig, P.O. Särnamar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Vi ska gå igenom partierna i riksdagen. Det går bra att hoppa fram om du har kommit lite längre eller har kommit lite längre på lektionen eller sådär. Så, partierna i riksdagen ska vi titta på, och där har vi ön mitt i Strömmen, mitt i Stockholm, där riksdagen är då. Från början var det två stycken riksdagar eller parlament, hus som man träffades, första och andra kammaren. Som ni ser på toppen här, första och andra kammaren. Men nu är det en gemensam kammare som är här bak till då. Och så här ser det ut inuti kammaren. Där träffas alla, hur många då? Ledamöter? Jo, 349. Det finns 8 partier i riksdagen. De sitter blandat här i riksdagen. De sitter inte helt blandat slumpmässigt, utan de sitter i efterlands. Jag går igenom alla partier från vänster till höger. Men vad är då vänster och höger i politiken, ska jag förklara alldeles strax. Och vilket parti är störst? Och jag tänker för bekvämlighetens skull ta bort mig själv nu då. Så mitt ansikte i alla fall. Inte hela jag. Hej då så länge. Och så fortsätter jag presentationen utan. Då försöker jag klicka fram här. Ja, vilka partier är störst? Vi tittar på valresultatet 2022. Det senaste valet. Och då ser vi att Arbetarpartiet Socialdemokraterna, sossarna som man kallar dem, fick 30% avrundat. Sverigedemokraterna var andra största partiet i valet 2022, 20,5%. Moderaterna 19%, och ni ser att Vänsterpartiet, Centerpartiet, Kristdemokraterna, Miljöpartiet och Liberalerna ligger här mellan närmare 7 och närmare 5% avrundat, mellan 7 och 5. Det finns lite övriga partier också. Skulle vi då titta lite på vilka partier är störst just nu, så kan man ju fundera på de här olika opinionsundersökningarna man gör. Man tittar och frågar kanske 2000 personer i Sverige. Om det vore val idag, vilket parti skulle du rösta på då? Och då kan man få fram de här bilderna. Och här är alla partierna, och här har man räknar ihop blocken. Jag ska förklara allt. Men vi tittar lite på största partiet just nu enligt undersökningar är sossarna, 33%. De har alltså gått upp lite sedan valet 2022. Och vi har på andra plats fortfarande Sverigedemokraterna, 21% avrundat. Moderaterna 18%, tappat lite sedan valet. Och sen ser vi då Vänsterpartiet har gått upp sedan valet på fjärde plats. Och sen har vi i fallande ordning närmare 6% Miljöpartiet, 4% Centern, Liberalerna nästan 3% och Kristdemokraterna lite drygt 3%. Och ni vet att det är lite läskigt att ligga här. 4% är ju en spärr för att komma in i riksdagen. Ligger man under den så kommer man inte in. Vi ser här om man sammanväger högerblocket, de blå som vann, som styr Sverige idag, så ser ni att de ser ut att inte vinna om det skulle varit val idag. Sen vet man ju inte hur folk röstar på riktigt, men enligt opinionsundersökningen så skulle de inte vinna, utan istället det röda blocket, Socialdemokraterna, Vänster, Miljöpartiet och Centern. Det gäller att vinna i valet, men bildar det största partiet alltid regering? Jo, ni såg ju att sossarna är störst 2022, men de här mindre partierna som ligger på andra plats och neråt då, de har ju då bildat regering genom att samarbeta, en valsamverkan då. Moderaterna, Liberalerna, Kristdemokraterna bildar regering med stöd av SD, vilket ju var viktigt då. Bara Liberalerna, Moderaterna och KD kunde tillsammans inte bli så stora då, men med SD så gick det bra. Bildar största partiet ensam regering? Nej, ja. Kan man få stöd
för att ensam bilda regering? Ja, då gör man ju förstås det, men det är ju otroligt sällsynt nu för tiden. Förr kunde sossarna ofta bilda regering själva, men de var ju ändå inte i majoritet eller hade mer än 50% av rösterna i riksdagen, för det är det stödet man behöver ha då, mer än 50% av rösterna i riksdagen. Så det blir, nu för tiden blir det ofta samarbetsregeringar då, och med ett stöd. Hur vinner man regeringsmakten? Ja, det är det där som jag antytt då, att genom ha regeringsunderlag och få stöd i riksdagen för att vinna omröstningar där, då, det är då, bara då man kan liksom hålla regeringsmakten, hålla makten. Annars blir man bortröstad i riksdagen varje gång. Och det finns 349 personer där, 349 röster eller mandat. Och hälften, 175. Ja, det går inte att dela 349 på två, men det blir väl 174,5. Det finns inga halvingar, halva personer då. Så att, och dessutom behöver man komma över hälften för att vinna en omröstning, eller hur? Så 175 röster behövs för att få riksdagen på sin sida. Och då är det andra halvan 174 som kanske röstar nej. Vänster-högerskalan. Ekonomi. Vem ska få pengarna? Det här med vänster-högerskalan, det handlar ju oftast om ekonomi. Att försöka dela lika. Det tycker vänstern. Eller behålla och äga sitt eget, tycker höger. Vad är rättvisa för dig? Är det att dela lika? Eller att äga och behålla sitt eget? Vi har höger-vänsterskalan här då. Och nu gjorde jag vänster-höger där då. För rött brukar man ju säga är vänster. Och där vill man ha små löneskillnader. Eller små inkomstskillnader eller små skillnader i ekonomi liksom. Det kan man påverka på olika sätt genom att beskatta rika, dela ut till flera gratis välfärdstjänster som gratis skollunch, som vi är ganska unika med i världen och ha i Sverige. Fler och högre bidrag, och då har vi ju många bidrag i Sverige, man har ju bostadsbidrag och mycket annat. Fundera gärna på vilka bidrag som finns. Barnbidrag har vi också. Studiebidrag. Vi har ju fantastiskt bidragssystem för de som pluggar på universitet och högskola. Rött vill ju gärna ha mindre privat ägande, så att stat och kommun och region kan hålla många verksamheter till låga kostnader. Och då skulle det kunna vara sjukvård som regionen har. Att man inte privatiserar sjukvården, utan man, som i USA då det är superdyrt att gå till sjukhuset, att man istället har det i gemensam ägt då, som det är i Sverige just nu då, förutom några privata sjukhus som finns. För man kan också tänka sig, vi har skogsbolag och energibolag som är gemensam ägda också här i Sverige, men också en del privata. Sen 1990-talet så har ju privatiseringen ökat. Vi har också många privata skolor, de som kallas friskolor, som konkurrerar med eleverna. Och här på Himmelstalund så är vi en regional skola, vi är ägt av regionen. Så vi är ungefär som en kommunal skola helt enkelt, gemensamt ägd av skattebetalarna. Och då kan man ju, behöver man ju inte dela ut vinster till ägarna, och då blir det ju billigare, tänker man då kanske, att hålla gemensamt ägda företag eller välfärdstjänster liksom, är idén från vänstersidan. Det leder ju till högre skatt förstås, eftersom vi inte tar ut några avgifter. Folk inte behöver betala sin sjukvård via försäkring som man gör i USA. Där har vi en generell sjukvårdsförsäkring i Sverige istället. Alla bidrar med en liten slant, och så får man ett stort utbud av välfärdstjänster som drivs i gemensam form. Vi tar hand om varandra, kollektiv syn. Grönt mitten här har jag lagt till bara för att liksom poängtera då att
egentligen så kanske Miljöpartiet har kanske inte riktigt fullt ut valt sida, utan man lierar sig med den sida som helst och mest jobbar för Miljöpartiets frågor. Och nu råkar det vara så på senare år att vänstersidan mest håller med och kanske allra minst, det parti som minst håller med Miljöpartiet de gröna är väl SD i synen på att ta hänsyn till miljö, natur, klimat och djur. Blått höger. Den andra vill man ha större löneskillnader, för man menar att människor presterar olika och då ska det också vara olika lön, och man tänker att en del kan få vara rika, en del kan vara fattiga, och det är efter prestation och eget ansvar, och det är rättvist. Medan man på vänstersidan menar att det är inte så enkelt, en del är födda rika, rik familj, och det är lättare att ta sig fram i livet, och då tycker man på vänstersidan att det kan vara schysst att kompensera för det då. Men det är sådana detaljer går man inte in på högersidan då. Man menar på att det ska vara färre gratis välfärdstjänster för att det är bättre i en stor ekonomi att konkurrera och att betala själv då. Och ytterst då så kanske man tittar lite på USA och tänker att låt oss privatisera mer. Och många av dem på högersidan är ju företagare. Vi ser till exempel i friskolereformen som infördes på 90-talet att det var många politiker på Moderater då som passade på att starta friskolor. De började tjäna pengar på det här friskolesystemet, och det är stora pengar det handlar om och som har delats ut då till aktieägare och ägare. Färre och lägre bidrag. Det blir ju billigare när det gäller just skatter då. Lägre skatt vill man ha, men då måste man ju, då kan man inte dela ut några bidrag. Och det ligger ju lite på idén om högersidan då, att man ska ta hand om sig själv och man har en individualistisk syn liksom. Jag tar ansvar för mig, och jag är jag duktig tjänar jag mycket pengar, och jag är dålig tjänar lite pengar, och det är rättvist. Vänstersidan tycker inte att det är så enkelt, utan man tänker låt oss försöka utjämna här då. Det finns ju en tendens som en ekonom som Piketty har visat då, att rikare tenderar att bli rikare och fattiga tenderar att bli fattigare om man inte skapar kompensationssystem i samhället. Men det får man själv ta ställning till när man funderar på vänster och höger. Vem är jag? Vem är du? Var känner du att du hör hemma? Vänster eller höger? Fundera på det. Så länge så byter jag sida. Vänster-högerskalan kan också vara en annan skala som inte handlar om ekonomi först och främst, men utan om värderingar som vi såg låg till grund för ekonomin också. Men här har vi tydligt mycket mer värderingar. Liberal eller konservativ? Vad är du? Här på vänstersidan har vi nu då lite häpnadsväckande Ebba Busch då, men hon går i ett Pride-tåg. Och då tänker man att det är liksom lite mer vänsterliberal. Och till höger ser vi att man firar midsommar, och det är ju väldigt traditionellt och sådär. Då tänker man att det är lite mer högerkonservativt. Då tar vi det i ordning då, så liberalfrihetlig. Liberal betyder ju frihet, liberfrihet. Och värderingen liberal handlar om att man är förändringsbenägen, framåtblickande, tar ställning till exempel för homosexuellas rättigheter, aborträtt, feminism, och man vill separera stat och religion liksom. Man ska inte blanda ihop stat och religion, utan staten ska vara neutral i religiösa frågor, för att religion kan ju påverka synen på transpersoner och homosexuella och aborten, eller hur? Och synen på manliga, vad en man ska göra, traditionella mans yrken eller roller då, och traditionella kvinnoroller. Och
Då finns det också en konstförkortning här då, GAL, grön alternativ libertär, som vi återkommer till då i GAL-TAN-skala, men vi lämnar den så länge, men jag antyder att till vänster har vi GAL, då, grön alternativ libertär, eller liberal. På högersidan då, konservativ och traditionell, och vi har midsommarstången här som en liten symbol för det. Vad innebär det? Vad tycker man då? Det var bättre förr, en sån sentens, mening som man kan sammanfatta det med. Det ska vara långsamma förändringar. Man håller fram vikten av historia, rötter, tradition, nation, polis, ordning och reda, ansvar. Religion och stat gärna i samarbete. TAN, traditionell, auktoritär, nationalistisk. Ja, sådana saker. Nu ska vi se här. Och där ser vi till exempel Trump i USA. Han är ju, ja, religion och stat, God bless America. Det är ju väldigt tydligt på högersidan då i amerikansk politik. Och det är ju de konservativa republikanerna där som Trump är ledare för. Och man tänker här med kvinnosyn och aborträtt, att man ligger ju då till höger här och är väldigt konservativ. Men hur är det med Kamala Harris och Biden då, som är president respektive vicepresident i USA just nu i augusti 2024? De ligger då lite mer till vänster och står för just det här med aborträtten och att kvinnor och män ska ha, ska inte ha bestämda roller, utan man ska kunna ha en frihet att välja sitt liv. Nu tänkte jag bara berätta vad jag snart kommer göra i nästa video. Jag ska prata om olika partierna. Vi ska titta lite på symboler. Vi ska titta på partiledare, vad de heter. Och vi ska titta lite vad de tycker. Och lite mer fakta om dem. Så välkommen till nästa presentation. Men jag stannar här så länge.